99 99 99 Genitiv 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 Mačka moje prijateljice Min väninnas katt Min väninnas katt Pas moga prijatelja Min väns hund Min väns hund Igračke moje djece Mina barns leksaker Mina barns leksaker To je mantil mojeg kolege Det är min kollegas kappa Det är min kollegas kappa To je auto moje kolegice Det är min kollegas bil. Det är min kollegas bil. To je posao mojih kolega. Det är mina kollegors arbete. Det är mina kollegors arbete. Dugme od košulje je otpalo. Knappen på skjortan är borta. Knappen på skjortan är borta. Ključ od garaže je nestao. Nyckeln till garaget är borta. Nyckeln till garaget är borta. Chefovo računalo je pokvareno. Chefens dator är sönder. Chefens dator är sönder. Tko su djevojčini roditelji? Vilka är flickans föräldrar? Vilka är flickans föräldrar? Kako da dođem do kuće njenih roditelja? Hur kommer jag till hennes föräldrars hus? Hur kommer jag till hennes föräldrars hus? Kuća je na kraju ulice. Huset ligger vid slutet av gatan. Huset ligger vid slutet av gatan. Kako se zove glavni grad Švicarske? Vad heter huvudstaden i Schweiz? Vad heter huvudstaden i Schweiz? Koji je naslov knjige? Vad är titeln på boken? Vad är titeln på boken? Kako se zovu susjedova djeca? Vad heter grannarnas barn? Vad heter grannarnas barn? Kada su dječji školski praznici? När börjar barnens skollov? När börjar barnens skollov? Kada su liječnikovi termini za pacijente? När är läkarens mottagningstider? När är läkarens mottagningstider? Kada je otvoren muzej? När är museets öppettider? När är museets öppettider?